Och då är jag framme vid det som för tillfället i alla fall är den sista delen i min lektionsserie om distans och hemförsäljningslag. Nämligen en liten särskild bestämmelse om avtal via telefon. Och det är en väldigt viktig bestämmelse, trots att jag sa att den var liten. Det är också en hyfsat sentida bestämmelse, alltså den har införts lite senare än när lagen var från början. Och det kan vi faktiskt se på dess paragrafnummer. Vi är nu i en del av lagen som heter andra kapitlet 3a paragrafen. Här, 3a. Och det är det här som man, alltså dels kan vi se att den här införs senare på SFS-numret 2018 13 21. Det vill säga att den här är senast i alla fall uppdaterad 2018. Det måste inte betyda att 3a infördes 2018, utan den kan ju ha införts tidigare men ändrats 2018. Men ofta så är det så att om den heter 3A eller 3B eller de kan heta massa sådana här saker. Då är det för att den passar ganska bra mellan 3 och 4. Men för att slippa flytta alla andra paragrafer så inför man den som en 3A-paragraf. Jag såg faktiskt innan idag för första gången ett helt A-kapitel, 2A-kapitel, det har jag aldrig sett innan. Så var det var ju kuriosa. Då är det så här, när man ingår avtal via telefon, då måste man skriftligen bekräfta avtalet. Och det här gäller när näringsidkaren på eget initiativ, det här är jätteviktigt, på eget initiativ kontaktar konsumenten via telefon. Och då är det så att näringsidkaren måste sända sitt anbud, det vill säga den del som konsumenten ska acceptera i en läsbar form. Det räcker inte med att muntligen berätta sitt anbud, man måste skicka anbudet. Och konsumenten måste acceptera det här skriftligen. Framgår av tredje stycket, 3a-paragrafen i andra kapitlet. Jag ska inte stänga ner den. Det här kan man grotta ner sig lite i för att om man läser i lagens förarbete så är det så att där resonerar de ganska mycket om det här med vad betyder det här med på eget initiativ. Och jag kan ta ett par exempel. Det allra mest tydliga är att det ringer en telefonförsäljare till mig helt oombedd och jag svarar och vi börjar prata. Då har vi ett initiativ från näringsidkaren. Ett annat initiativ från näringsidkaren det är att näringsidkaren ringer till mig och jag svarar inte, men jag ringer upp sen. Då är det inte så att det är jag som har tagit initiativet, utan det är fortfarande den som först tog kontakten. Om näringsidkaren skickar ett sms till mig eller ringer mig och säger du, kan du ringa upp mig? Det är fortfarande näringsidkaren som har tagit initiativet. Om näringsidkaren när jag köper en produkt eller tjänst fråga mig om jag i framtiden kan tänka mig att de kontaktar mig för nya erbjudanden. Det är ganska vanligt när man beställer saker på internet att man får trycka i en liten ruta där det står att det är okej för säljaren att det är okej att säljaren kontaktar mig i framtiden. Då betyder inte det att det är jag som konsument som tar initiativ till att de ska kontakta mig. För det var de som först frågade mig om de fick kontakta mig i framtiden. Så initiativet är fortfarande deras. Däremot om det är så att jag ringer telefonförsäljaren, då är det på mitt initiativ. Om jag mejlar telefonförsäljaren och ber telefonförsäljaren ringa mig, då är det på mitt initiativ. Så att det är inte mer komplicerat än så. Vem är det som vill ha kontakt med den andra? Där ligger liksom huruvida den här paragrafen ska tillämpas eller inte. Jag har hört lite rykten om att min kollega, min ämneskollega här på Katedral, som Martin, som pratar om att det här har börjat sättas lite i system, att man missbrukar det här lite grann, att man är mer slarvig kanske med vilken typ av anbud man ger muntligt och så skickar man något anbud skriftligt som kanske är svårt att läsa eller jag vet inte och sen så ombeds man bara bekräfta skriftligen genom att svara på ett sms till exempel. Jag själv aldrig varit med om det här men jag vet inte, det låter ju inte riktigt som att det var så det var tänkt utan det låter mer som att lagstiftaren tänker att du ska få hem ett papper som du skriver under och skickar tillbaks. För så kan jag tänka mig att det är ganska ofta att det inte är.
Man skulle kunna tänka sig en situation där de skickar ett mejl och så loggar man in med någon bank-ID eller någonting. Jag har aldrig själv varit med om den här situationen för jag köper ingenting via telefon. Men som sagt var så har jag hört min kollega prata om hur det kan vara och jag har läst någon artikel också om att det verkar vara så att det inte alltid används superseriöst det här heller av telefonförsäljarna. Så vi får väl se var det här landar. Det är fortfarande en hyfsat ung bestämmelse. Det var det om distans- och hemförsäljningslagen. Hej!